Han har med legitimation killen, så ni kommer hem sen också. Nej, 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 men vi kan väl lösa det ändå. Sprit! Åh, oh, Marianne! Nej, då. Kan vi ta kort med? Absolut, det ska. Oh, nice. Vi syns i Danmark. Fan vad kul, då var vi på väg till Danmark, ska köpa korv, dricka öl och gå till Christiania och köpa muffins. Ja, fast vi ska till Fredrikshamn så det blir inga muffins, för det är ett jävla barnhotell bara, så finns det inget. Nej, men det blir trevligt. Vi kommer prata lite danska. Vi är sugna på pölse och bäsen. Jag vaknar upp i mars, då säger vi, håll käften Jonas. Jag har käften. Käka lite korv. Röd korv. Röd korv. Men det betyder inte att vi är socialdemokrater, utan vi är bara hungriga. Käka lakrits, dricka läsk. Kom igen nu då. Hallå. Ah. Yes. Drop in the ocean. Hallelujah! Vart är Japp? Vi vill ha Japp. Japp som gudis! Men sådana har inte varit fel. De är goda. Ta varsin. Ja, då var vi äntligen framme i Danmark då. Yeah. Lite svårt att höra vad folk säger, men det ska nog gå bra. Fan, jag behöver inte hungrig nu. En pulse! En pulse i vägnen! Kolla Jonas, det är du och jag som dansar. Vi är så glada i köp. Du ska inte ha någon dricka till, väl? Nej. Du köpte en kartoffel nu? Jag körde pinkare. Var det Alvandi, Cola eller Cola Zero? Cola Zero, tack. Cola Zero. Fan vad bra. Kom igen nu. Tack så mycket. Tack för helvete. Går vi alltså här med en korv som är 4 meter lång. Och den är svinevärm, fattar ni? Och svinegod. Kolla här. Ah, så varm är den. Han brände sig. Ja, då har man ätit upp sin korv. Är du väl tillbaka till färjan nu då? Hem till Sverige? Ja. Det är väl det man gör i Danmark, äter korv. Ja, det finns inte så mycket mer att göra. Ja, det vi sa förutom att det enda man kan göra i Danmark är att köpa korv. Det var bara prank! Så prank, känner prankade, ägda. Vi är här för att köpa vin, sprit, alkohol, vad fan som helst. Ja, kolla på det här. Något som sätter fart på grejerna. Shit. Du, båten går om 5 minuter. Jag får rysningar. Men vad väljer du, Carl? Om du vill välja båt eller sprit? Vadå båt eller sprit? Jag skitlar i båten. Nu jävlar, man vinner ju aldrig på dem här. Kom igen nu då. Nej. Vad fan är det här? Ah. Yes, en lakritsstång. Jaha, Carl, det står här att man vinner vinst varje gång, står det. Ja, men ändå. Så det var inte... Nej, skit samma. Yes! Wow! Follow the bomber. Oh. Nej, grabbar, skit i den här. Man blir helt snurrig alltså. Ja, jag vet. Man mår illa här. Fan vad jag saknar Danmark alltså. Det var så jävla nice där. Vädret var ju mycket bättre. Ja. Och korven. Vad god den var. Kommer du ihåg den? Ja, det var ju typ en halvtimme sen. Ja. Alltså dressingen som du la i. Hon var så trevlig också i kassan. Nej, nu är vi på väg hem. Men det här får vi göra om, tycker vi. Nya äventyr.
Vi ses nästa vecka. Hoping that our paths will cross again, but you're running at the same time.